när man säger att man håller på och lägger pussel och ska försöka och få bort bitar som inte hör till pusslet, så ska man ju i alla fall inte ta bort bitar som hör, som man vet hör till pusslet. Så att, ja, de är väl inte så duktiga på att lägga pussel kanske på polisen i så fall.